Nu tänkte jag behöva märka lite här hemma. Jag brukar sätta upp ett nät just utanför kåken och så ringer jag till en av ornitologerna. Så sitter och märker lite grann. Nu fick jag en sån här direkt. Och det här är en svarthätta hona. Först fötterna. Sen vingarna. Och sist huvudet. Nu var det löst. Första fångsten. Här är en häftig fågel. Det är en, svårt att tro, men det är en blåhake. Hanarna brukar kunna vara blå här. Se stjärten också. Ja. Okej. Okay. Kan släppa den. Jag kan lägga den så här. Det får gå lite, lite längre tid. Här är en fin. Ärtsång här. Är det bra? Jo. Ser de likadana ut där? Ja, de är ganska lika. Jag vet. Det är troligt. De häckar bara på andra sidan kåken här. Ja, jo, har de gjort det i år? Flera år nu. Jag jobbar också. Ja. Tidigt där. Vanlig holk. Ja, vanlig holk. Ganska stor, ja, lite större kanske än en vanlig. Upp. Sen har de ju fixat till hål så där som man har läst. Ja, men typ lera och... Ja. Ja, aldrig. Helios. Ungfågel, väldigt fräsch. Den har ju den enda karaktär man kan se i fält i den här gråfläcken den har på mellan kinden och här nere. Det är ingen tydlig gråfläck, men jämfört med det bruna. Nej.
Ja. Där ser man, ja, där ska de ske under ögat liksom. Ja. Ja, där. Och sen har de ju ganska grå ben. Inte svarta och inte gula. Ja, vänta. Ska vi ta plantera. Vits. Ja. Eller hon. Jo, den är vits. Ja, det här är ju nummer 2. Ja, den är ungskad lite. Oj, vad den är. Den är inte hjärtat att picka. Ja. Jag ska göra om det där. Vad lugn den var. Ja, den var väldigt bra. Han hade varit med om liknande. 150 där. Är den talgjuks eller den taggasångare? Nötvecka. Omärkt. Det enda som är märkt, tror jag. Och så är det en talgoxe. Två talgoxer, så. Ja, den har tre, så jag. Fyra. Fyra talgoxer. Ja. Nötvecka med från andra hållet. Ja, den är ju märkt ändå, så den. Precis. Jag tar den så här. Ja, där är det. Ja, det. Och ögonbryn. Och ingen tvekan, mörka ben. Nu ska de få de där ringarna som de är från 89. Ja, här blir det lite lyxigt. 89 ring. Olivgrön. Ögonringen är lite speciell. Mm. Mörka ben. Sveriges vanligaste fågel tror ju många kanske är en talgoxe, men det är den här gynnaren. Den heter lövsångare. Den är inte stor som du jämför mot en hand. Väldigt liten. Vi ska släppa den här.